Morgon, morgon. Ja, nu kör vi mot Nyköping. Damskär. Måste byta lite vägar ibland. Det förnöjer, säger de. Är det så? Nyköping. 49 kilometer. Ja, det är 47. Det tar man ju på tre kvart. 30 kilometer i timmen. Ja, det tar längre tid. Långskånka. Långskånka och ja, långskånka och ja. Det här är en gammal väg. Mycket gammal väg. Hedersunda. Slött och herresäten. Mår du? Här ska man smörja kråset. Peta i sig massa gifter. Det är sant. Nu ska vi se om vi kommer fram till sån här milsten snart. Mila. Här kommer de. Brummelisorna. De sitter fast i automobilratta, vet du. Jag förstår inte vad bra det är att cykla. Här går det ner en liten väg. Undrar vad det var för stuga i skogen här förr. Här. Det blir längre tur idag. Det är fan. Det är en riktigt lång tur. Men vadå? Jag har ju all tid i världen. All tid i världen, som sagt. Och det var en fet jävla snigel. De är inte många längre i år, men det finns kvar. Bruningar. Undrar var de svarta finns nu. Ringes ut lite överallt nu. Undrar var den här vägen går. Går till järnvägen. För kråkhovringsyta. Slita. Och här går det fort. Taxi. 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 Samma ett. Här kan man gå ut och tömma tarmen. Här är en stuga här bakom. Tarmtömmarstugan. En grusgrop. Det finns gott om dem. Här är mycket grus emellan sjöarna här. Grusåsar. Vi åker på en grusås nu. Här har vi röksvampar, krämor, sämbor. Bra sätt att hitta svamp på, det är bara att titta så här. På med laserkanonerna, lyserna. På med Pelle pilen. På med pilen Pelle. Här är en ås. Och ett hygge såklart. Det var en som har trillat av banan. Här har vi milstela. Undrar vart de pekar någonstans. Eller vart de räknar. Det är Nyköping eller? En fjärdedel. Ja.
blandat, tall och gran. Det är tallen de har satt, och granen kom ju också. Per automatik. Per automatik som sagt. Är det här vi ska köra? Jag tror det. Silinge, vad fan blir det? Är det den här jävla vägen? Är det så? Fan vet. Det kommer en annan längre fram. Tror jag. Ensaberga cementgjuteri, Ensaberga, för fan. Tunabergare hitåt. För allt går ju med elektricitet, elektriskt, det är något konstigt med det. Kors och färs igenom luften. Fan, de tar ju denna telefonstolpar här efter vägen. Jag har business på dem, och hinkar det någon jävel som har kastat ut. En fin hinkare där, så vi får åka hem och plocka upp dem där. Två stycken där ligger det. Det kommer snart en trea här. En tredje hink. Lillhinken. Pottan och hinken och jag. Kom nu pottan, så ser jag inte hinken. Vi ska ut och löpträna. Som har varit uppe och cykla här. En motorcykel. Här bror man Lisa och trät och ramla ner. För allt går ju med elektricitet, elektriskt. Det är något konstigt med det. Kors och färs igenom skogen. Här är väl relevant. Här känner jag igen mig. Här ska vi svänga höger. Fy fan vad skit det ligger efter vägarna nu. Oansvariga idioter som kastar ut genom bilfönstret, vet du. Det var tufft, vet du. Här ligger det två fladdor också. Här är det något. Länsgränsen. Här bor det mycket sludder här. Här bort igenom. Femte kolonn. Fruktansvärda människor. Så här är landet i Black Rock och Vanguard och State Street. Så kallade delägarskap med sådana jävla skitfirmer. Och kan ingen göra, säger de. Ja, de kan ju fan jag hålla på med dem. Arbeta med dem. Skydda svenska företag. Det har de inte förstått. Jag var som åka Nans på Persson. Det var ett jävla sketa Persson. Han vågade inte göra ett skit. Alltså. Det var spioneri. Det var stöld av patent. Svenska patent. Det visade sig ryggradslösen i helvete han var. Alltså. Han fick inte göra något tydligen. Och då skulle minsann Wallenbergarna lämna landet. Det är klassiskt, det håller de på med. Då lämnar vi landet. Det gjorde en jävla mupp i Katrineholm en gång i tiden.
en riktig skitstövel. Han har en broder som är KD-chef. Räcker att säga det så vet alla vad fan det är för skitstövel. Den jävla producerade grejer. Hur fan, det finns det resurser. Det luktar ingenting konstigt nog. Allt går ju med elektricitet. Nu kommer vi till den gamla fina Oxelösundsbanan här framme. Oxelösund. Nej, tider och arve. Nyköping, Oxelösund, Flen. Sen går det väl upp till... Den går väl upp till Borlänge kanske. Borlänge. Ja. Den går väl till Sheffield Steel. En samkörning där. Sheffield Steel, vet du. BAE. Och alla börjarna. Jag har varit börjare hos Västra Staten. Skrämmande. Det jävla grönt stål skiter. Det finns inget grönt stål. Inte ens där man smälter igen det grönt. Fast man har vätgas. Det är bara skitsnack alltihopa det där. Det ser vi nu när vi ser att alla företag tvingas investera i skitlandet över där. Då får vara med i matchen. Det säger allt. Jag är bedragslirare. Det är sant. Allt går ju med elektricitet. Det vankas emot höst nu, kamrater. Det blir en vinter till kanske, man vet aldrig. Om man inte vaknar på möra, då är man ju jordgubbe. Så är det. Det är ingenting att fundera över. Det är sant. Det är bättre att man hamnar i nätten när man sitter på skithus och klämmer utav helvete och tar i som man ska dö ibland. Vet. Det är farliga grejer att sitta på dass. Vet. Det är livsfarligt. Det är sant. Jag tänkte till lite igen. De gamlingarna som växte upp och var gamla när jag var ung, vet du, fick se de här grejerna. Man skulle bli chockade. De skulle inte tro på vad de ser. Och det kan man göra tre gånger, säger de. Om det är tjänligt. Kanske till och med fyra. Jag vet inte. Jag är skeptisk. Bättre förr när man bodde i Skärdeshåll, människorna. Det var 10-15 pers i en liten tvåa någonstans ute i obygden. De klarar sig som sagt. Det gäller att organisera. Så platser där varje kväll. Ja, sant. Där förstår du inte de här jävlarna som bor, vet du, som grisar på... De har kvadratmeter, som på, de på Torp exempelvis. De har ju åt helvete för mycket kvadratmeter. De skulle betala massor för det där skiten de inte använder. Det skulle beskattas ordentligt. Men nu har de ju till och med fått 150 000 i ett avdrag också. För sådana tjänster som de där jävla packen använder. Som att städa hemma och sånt. Rut och rot höjde de. Sorgligt. Det här rotbidraget till byggfronten är ju det är som redan... Det hjälper inte ett skit längre. Det är för mycket företag som får gå tillbaka nu. Och bli vanliga snickare. Haha. Så är det. De kan inte ta ut en 300-400-500 spänn i timmar för de är F-skattare.
om det räcker. Det är projektanställningar det här med antagligen. För det finns några gäng som pressar ner priserna. Under rot i alla fall, eller rot. Och det är maffian. Timbro. Skattebrottsförening. Ett stort jävla skämt alltså. De tvingas att bli medlemmar där, alla jävla gäng också. Kriminella gäng. De är medlemmar i Skattebrottsförening. Det är inga problem då. Medlemsavgifter betalas. Det är inte avdragsgill heller. Ja, det kanske den är fan där. När det gäller näringslivet får de dra av. De kan ju dra av allting möjligt. Här finns det avdrag. Oj, oj, oj. Uppskov och avdrag heter det. Ja, men det kan inte vara så lätt att vara företagare heller. Men det ska inte vara så jävla ordning i det där systemet. Det ska vara spelregler som gäller bra för alla. Nu är det bara ett gäng som skor sig på alla andra. Har gjort det sedan 40, 50, 100, 120, 200 år, 300 år. Kungahus och sen Wallenberg. 15 familjer typ. 15. På bystan. De jävlarna tog 280 spänn. Jag skulle skicka tillbaka ett jävla gris till Skåne. 280 spänn i turavgift. Eller var det City Mail eller vad fan det var. Det var DHL. Alltså det har inte blivit något billigare med de här bolagen. Om det är någon som påstår det. Och bilbesiktningarna. Hur mycket billigare var det på bilbesiktningarna? Och läkemedel. Hur fan var det med det? Och ingen ställer honom till svars, Hägglund. KD. Var finns vinsterna? Då skriker de att de ska privatisera sjukvården nu. Vill de göra. Ta bort regionpolitiker. Och de sitter ju själva där och glassar. De vet ju själva hur det går till. Och kollekten måste ju ska beskattas med nu snart. Det rör sig om miljarder i kollekt. Det finns där sektor som kommer från staterna som etablerar sig i Sverige, Tungelsta bland annat. Kyrkliga, privata kyrkor som använder kollekten som skattebefrielse. Det är sant. Det är sådana sekter som även knässar in sig i staten. Plymouthbröderna, de kan väl inte göra det kanske, men scientologerna kan det. De är inne i staten. Det är tack vare att KD släpper hjälper in dem. Sekter. Och de har inga problem med samma utan med maffian. Det är katolska kyrkan och maffian. Och andra världskriget. Där ser man hur det såg till, hur de gjorde då. Men det låg ju bakom hela skiten. Katolska präster. Det är riktiga stjärnor. De har gjort avbön lite grann nu efter skallmätarna. Det var ju skallmätare också gjort med överklassen i Sverige. Wallenberg och Lundborg och Sven Hedin och kungen. Det var en riktig skallmätare. Våra kungs pappa var en riktig skallmätare. Så jag tycker inte det tog synd om att han fick lämna jordelivet. Han skulle ha sett det i Nürnbergrättegångarna Gustav den femte också. De skulle ha blivit av med sina medaljer. Sina krön, sina semaferiorder och skit. Men se, de gick ju loss. De har inte gjort något, det är bara lilla order som de har. Kungliga, ja, hovleverantörsordnar.
fjällbacke. Här skiter i vilket. Det är tur att man står upp på rätt sida i alla fall. En gång ska jag. Hade alltid gjort nästan. Hålla på att slå neråt och slicka upp. Det måste vara jävligt tråkigt i längden. Särskilt om man vet att det inte kommer att hålla det här systemet man använder sig av nu. Och sen ljuger man som fan. Det är den jävla media nu. Skrivstedt, fy fan vad klott. Skrivstedt. Bonnier. Det äger ju alla jävla tidningar i Sverige i princip. Sen ser man vidare Andersson, idiot som håller på att skriva en massa skit också. Så kallar sig för socialdemokrat. Värsta sorten. Fy fan. Jag fick in en mygga i muggen. Jag svalde den. Var det mygg eller var det knott eller vad fan var det? Jag skulle inte vilja vara där. Få punka där inte. Det är hårt. Här är det Åa. Silingen sjön. Stilla flyter Donau. Budapest. Jag var över där en gång själv och åkte över. Jag var på den tiden när det fanns en mur där. Gick över Donau och lyfta in Nickeldorf. Helt själv tågluffa. Fick lyfta in för jag hade ingen visum. En dags visa fick jag. Så åkte in i Budapest, gick över Donau. Jag kände inte en jävla stacka med en östtysk vid station. Alla tåg gick till Kiev. Tyckte alla tåg. Jag tänkte jag skulle fortsätta men sen åkte jag tillbaka mot gränsen. Med tåg, Nickeldorf för fan det hette. Det var ju, jag hade två styckna grabbar efter mig. Det var väl poliser som skulle kolla upp mig för att jag var ju skum för att jag inte hade något hotell och jag en dags visum. Det var väl bokförd av KGB kanske. Fan vet. Vart man bokförd? Av ungerska Gestapo, eller vad fan ska vi kalla det för. Ja men det är samma polis nu som då, sen innan också. Österrike-Ungers polis. Österrikarna, de hade ju poliser om och Ferdinand av är vapenhandlare vet du. Han håller på med Göran Persson, de är polare vet du. Ferdinand av Österrike. Stor BIA-gubbe vet du, och säljer vapen till Afrika. Men nu kan det vara så att jag och Skripen hamnar i fel länder. Törste man göra så? Ja, det kan man väl. Riksländerna kan väl skänka den där jävla JAS-gripen. Så jag kan plocka isär dem och göra om dem. Sätta lite riktiga motorer i dem så det går lite fortare. Får man göra så? Ja, mig vet inte, det är inte förbjudet. Men alla patent och hela det här systemet med patent har ju havererat för länge sedan. Vissa länder avlyssnar i andra länder. Gjorde med telefonerna förut. Och stal patent. Vilka var det tror ni? Man måste ju söka efter Nobelpristagare, vet du, Nobel. Och sen köper man forskarna så man så kanske får Nobelpriset i framtiden. Och Norge ska dela ut ett fredspris. Det är skrattretande. Men nästan löjligt. Men nu har Norrbanden gått högre. Gått högre ut igen. Nu jävlar gärna, Lorentz. Nu är det ju svart på grejerna, galoscherna. En kvissling till Bergestart. Stoltenberg är nästan med kvissling. Den där, hon går alltid, vet du. Samma, det är samma runda. Friberken, han varierar lite nu. Jag snackar med min läkare Isaksson, han ska ta min tå i lucka emellan här nu. En lucka emellan. Oj, vad fan var det så råkte in i lastlummet. Det kan gå farligt, han kan åka i diken den där bilen. Den small rätt bra där. Det var inte en SC-pall, det var mer skit i den där bilen. Den lilla svängen där. Han hamnar i diken när han svänger snart. Man måste surra lasten nämligen på kamrater.
Jag förstår till och med, ja, vi surrar skitmycket när vi åkte från Beira till Harare en gång i tiden. Med gods. En, var det Jakob, hette han Jakob. Han åkte traktor ifrån Beira till Kinnunduma-skolan. Klunsade grejer och symaskiner och lantbruksmaskiner och lastade vi ut i Beira hamn där. Och en lång färd med lastbil. Och en dansk chaffis och jag. Vi hade med oss, hade vi inte med oss cigaretter som ut. Det var massa kontroller i Mosambik på den tiden. Det var inte bara att köra till Beira. Inbördeskrig. Beira-korridoren så kallad. Det var varmt i Beira, kommer jag ihåg. Varmare än i högplatån. Fan, raka vägar där var, vet du. Det fanns hirs och allt möjligt där, tyckte jag. Fan hette gränsstationen. Det var Umtali. Kirundo. Fan, det hette. Nej, kommer jag inte ihåg. Alltid lika roligt att komma till tullen, vet du. Alltid lika kul, vet du. Mangonani marasei andrara kana marrao andrara. Manero masikati. Masikati, det är väl middag. Men när manero, det går kväll. Mangonani, god morgon. Jag sitter och sitter. Jag får åka till Zimbabwe någon gång och titta på Lennart Anderssons memorian. Fan. Han hjälpte många där nere, Lennart. Han hade en plott där. Han hjälpte till och med journalisterna som kom dit. Det var sidanställda på tvåårskontraktor från Gävle. De hittade inte ens sin jävla septitank. Det dödde de inte leta efter. Det var så jävla stora trän på gården där, så den tog upp allt skit som fanns. Och sen sätta upp tavlor på väggar, vet du. Det är bara att göra ett hål och sätta dit en tändsticka, vet du. Men nej du. Jag måste ha denna cocktailparty sidanställda som åkte ner till Afrika och skulle starta bilbesiktningsindustrier där. Statliga sådana. Som gick på och Gardenboy och Piga hade de. Jag var där och besökte Lennart 1989. Jag var där 1981 först. Jag var ska ha ras och så. Det är klart, de här rulltrappor och sånt där fungerar inte längre i stan. I Harare längre. Men det var ju tack vare att amerikanare också gick och sanktionerade landet. Alltså, de här sanktionerna har ju inte hjälpt ett jävla någe. Men då kunde inte sanktionera Rhodesia då, det gick inte. Och inte Sydafrika för. Och nu slår det tillbaka. De kommer ju ihåg vilka som är fiender och vilka som är vänner. Och Sverige framförallt. Kalle Bildt och Bassols, Adelsson och gänget. Det är ett stort jävla skämt. Familjen Wallenberg är med för den delen. De har varit med de franska intressena med i Mali. Och i Niger också. Det är ju att Ascopco har varit med i alla de här jävla projekten. Asia Atom också. Det är tyst om det här nu. Ska vi in med trupper där och tillsätta någon jävel som är bra för EU. NATO. Det är dags nu. Franska främlingslegionen och akademiker, eller vad fan de heter. Tack. Åter. Och SOG, Svenska SOG, ska vi vara med. Det blir ju spännande att följa. Det är inte som förr med Biafra-krig och sånt där som också var mycket stor. Och koloniala konflikter, men genom FN också. Då använde FN då, vet du. Även Israel då. De är inte välkomna, Baskerblå i Israel. Glöm det. De törs inte åka dit heller för den delen. Folk är Bernadotte och grabbarna, vet du, blir bombade. Skjut bort med dem. Ja, men det kan bli inbördeskrig där också nu. Det är inte bra heller. Kanske dags att de vaknar upp och tänker på att religionerna är sagor. Allas religioner. Sumernas tidskrifter också. De äldsta skrifterna, sumernas. Jag tänkte lite, kamrater. Nu kan vi där, hej då.